Hej, jag heter Jóhannu och detta mitt första video av Røddin. Och därför är detta video snickvast om att få hetta look som jag har arbetat nu, ett blött romantiskt och hett look. Jag så i egna skogar vi syns och gott och glimre och så en också kraftigare jag så jag var där. Och så en blöta och glittrande ju kraftiga vid mig. Så om du vill ha ett look så är bara att hitta och göra det. Det blir först vi köra har en topp. För jag får att ta väck från anledning någon, för jag får så rätt anledning som. Men och så om du brukar förstås. Och så börjar vi köra det som jag fuktar över huvudena och jag kanske inte av fuktighetskräm ja. Det är faktiskt det bjöds inte några dusch fuktighetskräm och något ska i över. Det är faktiskt bara ett för forskning i mat och allt det. Utan parabener och parfym. Så för jag så prima anlite charmer. Jag brukar bara en från Max Factor Face Infinity. Jag vet som är damernas väl, men det bara jag har faktiskt mist min älskar jag. Goa gamla professional väck. Så jag brukar hämta en lötning och han är finner och primar i testen gör att produkten helt i långt och jag som förebygger att sminkan smälter av och svartar att svarten och lägger så man sminkna och så framvis. Så tar du prima nu till fuktgöve och du prima huna så får vi ta köra foundation och det som jag brukar det är Face and Body från MAC. Det är ett tunt vattbaserat brunkrem och alltid inte har så oreina hud akkurat så väljer jag köra något tunt lä det är bara mer för att få sån där pigment eller sån där färg och anlite. Ja, det som du så har vi skölbrunnar och brinkarna och halsnon och jag säger anlite så köra att det rällar mig myskare, inte blir förskräckt. Det är nog snägt myskare, men ta mer nek friare till att det köra just pudra och concealer och möt annat. Man kan saktans ägna köra ett tjockare, mer täckande foundation om man vill. Så nu tar jag så faktiskt bodyblendare från till originala beautyblender firman. Jag har vi en originala nice beautyblender men tar är nästan akkurat samma konsistens. I ett bara den är bättre att teknik minutoj och han är större där så han fyller mer anlit någon och ja, faktiskt bara spär toj. Så, jag får bara arbeta i huden och simpelt bara pressa, inte hålla eller trycka mot runden, simpelt bara doppa det emot anliten alla toj för att få det som naturligt som möjligt. Det som det gör det att beautyblendaren då fuktar fram arren. Det säger att han ställer inte sån en produkt som kanske några booster har gjort eller som en torr svamp har gjort till att vattnet ligger in i och han gör det så att det lägger sig mer naturligt och så att doppa det in i honan så att det trustar det bara akkurat här som det ligger. Det ser att du får en mer airbrushed look. Det ringer så att det bara att det är svarte oansett svart alltid är fint så är det kvitt. Nu är det inte lika myska brunt som i början men synd det. För så vi concealer jag brukar en från MAC Pro Longwear. Men jag brukar annars NC15 farve och NC20 är blande. Jag tror Pro Longwear bara inte applar uppe så jag håller på tojerna nu och köper mig nytt lager av dem. Hvis det inte långt kaffe då så är det min yndlings concealer of all time. Blir först bara lika vi har det under ögonen och bara arbeta in i ögonen. Nej, in i hona. Ska det ögonen dit. Jag får lika att ta center av color correcting palette från MAC och heter några ljusa färger som är bara lika färg in för att täcka center mer under ögonen alltså i halt är rävliga mysk under ögonen bara lika för att chickrela och så får jag ägna nytt nösten för att highlighta här pannorna och högerna och det här som är röd anledningar där man sminkar sig. Fett. Att blenda. Så, nu är huden som är också väl täcka allt det, eller det som är damer väl har varit täcka. Alltid för ett sätt mer naturliga look så röjner jag att inte att köra allt för nekv produkter. Ta då så kanske alltid innovativa produkter så det är väldigt viktigt att
sätta det så att det helter av huvudena till att för att sätta foundation så det inte smälter av så man kan putra och jag brukar faktiskt bara lika med beautyblendare och kör less putra det är från makeup store det är loose powdered milk farva milk simpelthen kör det lika omtrejne det där vi kallar faktiskt att baking och det gör att det inte krisar och då just ser det förskon med att krisa det vill säga att det inte sätter sig i alla där fina linjerna som det ofta gör att man en liten löte där man häver sminka sig. Ta kan inte mer putra eller läsa putra. Lika. Alla stan i pannorna. Kjolkan i nösna. Kring anlite. Och faktiskt så lät det bara lukka lite av huden så lukka post är putra vecka om ögonen. Bara det blir långt och svarta nu nästan. Det som vi så för att göra. Det är därför vi bara att hur ser man kontorer vi putron av till att det kanske inte så rävliga som äga kremprodukter och det är inte har eller riktat arbete vi men det är syns svårare och till att det är annorlunda så blendar vi hade nämligen att blenda vi putron för exempel men faktiskt ger kremprodukter att det kommer naturligt look. Men om vi gör resten av huden så får vi lycka till äktenskapar. Vi får göra ett ordentligt naturligt, bara romantiskt, inte smoky. Nej, inte också är det smoky, bäst inte romantiskt. Äktenskap vid dramatiskt om. Så, börjar vi så får vi lycka att prima och ejo. Och vi är färdiga att prima vid Urban Decay. Så man också äter Urban Decay i den. Det är en primer till ögonen som gör att äktenskapen är haltande längre. Och att det inte krisar nämligen. Så är det klart. För simpelthen bara lika att bruka hitan från dina egna fingrar till att kolla det in och acknowledge ordentligt väl. Man följer det att det är inte ett väldigt tjockt produkt som det så att det täcker öl nej. Så, nu har vi så primar min ögon och för jag lycka för att sätta det som man att sätta primaren till att det kan vara också riktigt blenda direkt av vatten primaren så för jag lycka att sätta att han primaren vi syntra putra i brukar som vanliga som bara så less puter så den om man avfjäd lycka göra eller göra acknowledge att ja look runt om och så den nämmer att blenda direkt socker in. Så, nu får vi så vidare till att till äktenskapar. Och vi får till en också romantiskt äktenskap. Kan se vi får bruka sådär ljósarejon och så man är nog snack ljósaret, inte lilla och godlaktigt. Nu kan jag lycka en ljósaren äktenskap från makeup store som heter Hero. Jag kan ju bara lycka runt och hur man här som äkna låter börjar egentligen bara center i piver out to annars så gör det så täcka det simpelthen. Så jag kör bara i piver för röna nämligen att få färgerna fram. Så kör jag in med. Så får vi in via en naturlig bra så man syns det gott så det bra eller så det hur för gott form nej färg form. In lukka i eknologi och spekla. Det är mer för att få en cut crease då ser att det skapar med ett eknolog som är faktiskt inte har eller och till det som så har framhäva det. Så ja så nu får vi över till inte mer som det så just så är Hero från makeup store något som matt eller något som han är matte. Och så har vi faktiskt ett blush men i brukar istället eknologar och heter det Shimmery Dynasty. Och det är inte en lilla underton och sen glimmer. Så jag lycka att få till lycka in i isen här ända för diver. Så ser man hin med. Jag vet väl alltid att det ser cray ut. Så light så är vi liv för det. Nej fall. Så får vi så över till i första brukar en liten highlighter. En liten. Precis så där. Brukar en liten highlighter. Det gör onka mening i över. Jag får bruka highlighter då. Och här får jag bruka en lite mer kompakta post. Jag får det fram. Simpelthen bara ligga runt av äktenskapet för jag får sin dröm. Bara glimmer fram. Ja, det som vi så för att göra att nu ska vi ta en cut crease som sagt.
så får vi att bruka en konturfarve bara, något så myst. Det är simpelthen en linje under här som det så det där. Det är ju bara synd att det är matta och jag har en guldfarve på en för makeup store och det här är bronze. För att lycka bruka det här för att blenda alla farverna samman. Men så, nu tar vi tava arbetet kom fram till en ljusare farve, blendad farve. Så får vi en för in. Korsintra concealer. Och highlightern för att få en störskare fram. Simpelthen och egna lodge för att få de här glinsat. Stekar en för trätt, bara lika blenda. Hur ser man kanten nu? Så får vi lycka att ta syndre av mörka brunnen, matton att det är lycka för att få syndre av. Eller det är inte mörka brunnen, men man har för att få syndre mer av djupt och hjörne i ögonen, i ögonen. För att få det till att skapa det större och syndre mer smoky. Så det är ju en större blenderpost. Att blenda att ta mörka. Till bruna färgerna vi tror gör någon ut fin med nästan. Nu tar vi det av skapa på nästa skolan ner så får vi över till vipper. Men det är ju så de närmaste vävren som är att få vipper och vi vi vippar. Först och främst är vi kör vipparna som olika mat där om vi må trimma där till åren till att se att det får länkar till lockare vägar. Faktiskt vi och just ner så fyller inte lojm vi, men jag har mitt egna lojm och så fyller en sån här vi. Det är simpelt, jag kan inte utföra det för att få, som du såg så rycker den också allt egna formen som är. Så tar vi det skett direkta i fronting eller som man säger. En tunna linje av lojm. Och låta lojka tottna så det blir lojka synter, vad säger man, klistrot. Annars så sätter vippan sig inte fast och så får de bara glöja undan och du får bara stryka mig. You don't even want to do that. Så faktiskt bara lägga början till att det blir sin tacky. Så. Kolla då, mitt egna lodge. Wow. Ja, alltså kanske vippar som det så just så ser det väldigt snett ut att jag har vippar för bara fram under. Så jag får kanske sätta mascara för att få det hänga samman med snett för att få svarta linjer får de här naturligt och blenda samman. Ja. Så bara lycka köra sig inte mer av. Så man hela dräggen och skockan om. Så man glimmer för att få det som pop of color. Och så köra sig inte i hjörnena eller innara hjörna av ögonen. Köra sig inte i innara hjörna. För att få det som inte heter öppnar ögonen för det till så större ut. Nu får vi så att göra ett blett kontor. Alltså jag vill täcka faktiskt lycka en fluffy brush. Vi ordentligt har det, eller vi inte syntetisk har det, jag tror att det är mycket mer fluffy. Det vill att det gör inte lycka, det gör inte kompakt form av alltså kontoret. Så vi täcker synter och först och främst jag vill visa i brukar ett kit från Passion Cosmetics. Och jag brukar en sån tona i mitten grått och när vi är graven undertona och sen gulden undertona. Sinkolon. Det som jag så gör är att jag körer bronsaren och synar pannan för att få göra mitt anled smallare, göra det inte klandra mycket om det. Körer synar pannan för att få synar farve och så är det och synar sånt det att känna vännen bant under och här. Så gör det. Här. Så blend det ordentligt väl in. Det finns smalt om mitt anled. Brons och syndrom. Runt här omkring.
Det så en flätabost, en smälla flätabost och så får jag kontura mina lös så jag eller minka syns om lösna kommer att bli sen man definierar jag. Då gör vi att teckna eller gör två linjer av bronzerpoter simpelt. Så det är viktigt att det är matt där. Så lite att blenda då level upp. Blenda. Så vi blendar in det och blenda ut. Så får vi så över till blush och vi får ta ett blush som heter Frozen Daiquiri. Det är så ett blush som är nog så ölhett center av som apelsinkolon underton och det är från Makeup Store. Det är så en fluffy post. Bara lika. Det är röda pigmenter så passa på. Gör så för att få äpplena av munnen kinna fram. Och så får vi så vidare till highlightera och därför det gör vi att ta en fanpost alltså heter en sån flötpost och det gör vi så att det inte är så kompakt eller så väldigt ekvisligt och näck produkter. Du kan annars strukt en mer kompakta så som man har luttla som här så. Men vi tar så syns det brukt soft and gentle från Mac. Och lägger det att det höjdpunkten av min anlite här som solen är rakt anlite kommer. Det så ja. Känna benen. Annösna på här. Vi får en mer definierande så att det gör ju ofta vi funktion. In main. Så back to piver eknabrutna här. Jag lika sen till. Och in main. Och så hur ser man? Jag vet inte hur man säger det av förskon. Cupid's bow. Vi är bara för att få göra en illusion av att det ser ut som att och vad är det större och mer framme. Nu får jag så över till att jag var en charmer och vi får över till att dra naturligt look och FRB så vi teckna varann nu in vi en syns någon brunlion lipliner. Det är ju så en från No Color och simpelt teckna akkurat men var där men det att är vill alltid gärna ha syndaste rörer så är teckna bort och dom och pivmöver som det så tjejer. Så får vi så vi en ärare och heter en från som är lipliner eller liptusch egentligen från Dennis Knudsen heter farvan Bordeaux. Simpelt. Bara lika för att få syns jag hissar fargerna. Jag tror att det helt inte handlar om att ricka så väl. Så för att förstå ibland läppastift från Dennis Knudsen. Jag har lyckats upp det där. Nu så lever vi varandra här. Jag får så lycka över till det att jag damer inte så väl personliga egentligen att ha för några äktenskapar ett eller mist under ögonen. Alltså jag brukar faktiskt omkant och mascara under ögonen. Men skiljer väl. Det är ju riktigt ordentligt väl till som damer tar väl att korsta syntra av någon bara brunon under ögonen eller syntra mer pink. Jag kan så peka lite syntra av brunon under ögonen bara så där för syntra mer där av symmetri i ögonen bara så ligga balanserat. Äktenskapen är äkna lösnon. Det känns så rävliga nätjut under ögonen. Och så får jag lägga in vid highlighter fargerna en affär. Lägga och korta innara. Alltså under ögonen. Innara ögonen. Nu får jag lägga över till äknabrutnar. Och jag är ägstna nog så här på att jag klarar faktiskt inte så väl att ha tecknare äknabrutnar. Ja, nu är det så att jag finner inte det som är grej i min äkta bredvid. Så jag måste simpelthen tänka alla nipparen bara lika grejer där syns upp efter. Alltså, jag har inte så några äkta bröd och jag plejer att fylla onken då jag bara peka lite sin tröj. Men man damer inte
så väl här var mig avbryt något till det kläd helt och hålla så som man naturligt och mer. Men det som är då väl out till det är ett romantiskt look så kan ju väl lika synt mer av chinnarejon. Och så äpplena. Så heter här är det the finished look. Gott nog har vi inte pent arbete nu och slatta mer och sånt. Och Jesus valde så att det skulle räkna akkurat nu, jag vet inte hur. Så, heter det. Det romantiska looket. Så det penna dranne. Det sägs inte. Ha? Det är så där färdiga eller det lite produkter. Jag vet inte hur jag ska köra arbete nu till det är spänt. Så ja.